Denna video är i samarbete med CiscoTrade.gg, en säker och grym tradingbot där du kan trada dina skins. Använd koden DRAMA för gratis $2 att trada med. Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag har vi riktigt sjuka nyheter, så luta er tillbaks och njut. Och den allra första nyhet kommer ifrån Linn Ahlborg som det diskuterats väldigt mycket om det senaste. Ja, för Linn Ahlborg hade för några dagar sedan sin 18-årsfest där en rätt speciell gäst deltog. Denna gästen var ingen mindre än Victor Lexell som just nu deltar i tv-programmet Idol. Under veckorna har Victor och Linn kommenterat väldigt flitigt på varandras bilder på Instagram, och på just en bild där Linn kramar om sina kompisar skriver Victor "That could be us", alltså det kunde varit vi. Vem vet, kanske får vi se Victor i Linns framtida vloggar, och vem vet om det är kärlek inblandat. Även ett stort tack till Skvallerbloggen svenskayoutubers.se som jag fick den här informationen från. Länk till deras sida finns i beskrivningen. Vi går vidare till en rätt obehaglig nyhet som handlar om clowner. Ja, för i Vlad Racers senaste video så blir han på sitt hotell förföljd utav en person utklädd till clown. Vlad blir så rädd att han tvingas gå ner till receptionen för att hämta hjälp av en vakt. Men när väl han och vakten letar efter clownen så är den borta. What the fuck var det där? Sjukt obehagligt och riktigt läskigt att folk fortfarande klär ut sig till clowner. Jag menar, skulle någon klä ut sig till en clown och gå upp till fel person så kan det gå riktigt illa. Vi går vidare till vår allra sista nyhet som handlar om YouTubern Nava som för några veckor sedan råkade kortsluta sin gamla dator. Alltså förstöra alla elektroniska delar av datorn. Nava gick då ut på sina sociala medier och meddelade att han kommer vara borta från YouTube ett väldigt långt tag på grund av den här datorn. Men det var då bland annat Manfred Erlansson swishade Nava 3000 spänn så att Nava kunde köpa en ny dator. Men det var inte bara Manfred utan det var hela YouTube-communityt som samlades tillsammans och hjälpte Nava, vilket är sjukt jävla fint. Där kommer vi bygga allting och... Där står alla delar. Men yes, jag tycker vi kör igång helt enkelt. Nu har Nava köpt sig en helt ny dator för pengarna och vi hoppas verkligen att han kan fortsätta som vanligt med sin YouTube-dröm. Det var allt för mig idag. Se till att prenumerera för det skulle verkligen betyda så jävla mycket om just du prenumererade på kanalen. Aktivera ringklockan så att du är allra först med att kommentera och att gilla mina klipp. Så får ni ha en helt underbar dag. Hej då!